Nej. Jo. Och det här tycker jag är ju en så bra tjänst. Och Det är Boka Hur går det till? Berätta. Ja, men så här. Det här är ju en sajt där du hittar och bokar behandlingar. Oh. Så Det är liksom 7000 anslutna specialister att välja på inom skönhet och friskvård och hälsa. Uh -huh. Kan jag boka en massage? Ja, du kan boka precis vad du vill. Alltså, det finns över 400 000 bokningar hos dessa hudterapeuter nagelspecialister, massörer och frisörer i månaden över hela landet. Nej! Jo! Förstår du att det alltid finns en tid då? Det är det. Ja, oh, för Det är ofta så här, tycker jag, när du och jag pratar Ja. och så blir man sugen. Man bara, nej, nej, nu skulle jag vilja gå och göra naglarna. Alltså, Exakt. Men då vill man göra det nu. Ja. Och men det då ska det det man ringa och så ska man finnas tid nästa torsdag. Nej, men jag var ju med om en riktig paniksituation. Uh? Och då använde jag faktiskt boka direkt. Uh, det var ju det som var så himla bra. Uh? Nu innan vi skulle åka till Norge. Mm. Nej, men jag såg mig själv i spegeln och mm. tänkte så såhär. Nej, men jag kan inte åka med det här håret. Nej. Alltså jag hade ett sommarhår. Du vet hur sommarhår Nej, kan vara. Det vi var ju tvungna att vara snygga när vi skulle åka hit. Ja, och det var någon toning och det var, alltså, det var allt, allt det där som hände på sommaren. Ja, och så skulle jag gå till min älskade frisör. Mm. Alltså, man har ju ofta liksom en frisör ja. som man går till. Nej, och så blev hennes barn sjukt. Och Det var ju verkligen inte så kul för mig, då. och Nej. inte så kul för dem heller. Men då gick jag in på Boka -direkt .se, Nej. Sökte, gick till världens duktigaste tjej. Fick färg, klippte, ja, Helt Ja. Men förstår du vad, vad det är, är enkelt? Mm. Och då tänker jag så här, om man inte har då så här, sin nagelspecialist eller den man går till eller någon är upptagen, så kan man bara gå in här och hitta en massa nya. Ja, ibland. Nu vet du det. Man kanske har någon, men man blir också trött på den. Mm. Alltså, Exakt, det kan vara hett Det, det testa är nytt. lite som att ha en älskarinna. Exakt. Eller älskare. Ja. Men du, och vet du mm. vad som är superbonusen här då? Nej. Om man inte har varit inne här och botaniserat. Som ny kund så erbjuds man 20% rabatt hos utvalda salonger. Men hur trevligt? Så trevligt. Jag älskar all sorts rabatt. Jag är rabatt Ja, men Det är underbart. Man vill alltid ha rabatt. Man vill alltid ha rabatt. Alltså, det kan vara en krona. Man blir ändå Jag blir galen. bara köpa.